Hej! Denna video tänkte jag göra mina naglar. Alltså, en av mina naglar. Och jag gjorde en idag för att prova. Och det gick sådär. Och så, det var bra. Och ja, det är vit och röd. Ja. Idag så tänkte jag göra på en av mina naglar. Och det är den här. Den jag tänkte göra på idag. Och jag har mina topsar. Nagellacksborttagning och två av mina naglack. En från Open Eye och en från Girly. Vänta, ja! Och så har jag min flock som att jag ska ge mina naglack på. Så jag ska använda dem. Nu tar jag papper för att jag ska ta bort nagellack från själva fingret som jag ska använda. Ta upp den. Och här nagellacksborttagningen på pappret. Sen så är det ingen bra att lägga upp på min skrivbord. Det är en sån här duk som man tappar färg på. Och det vill jag inte eftersom att den är jättebillig. Tänker jag testa på ett finger. Och jag börjar att ta bort själva nagellacket som jag har haft innan. Och det har gått bort. Och jag har en liten svamp som jag har klippt i. Som jag använder. Och ja, det kan ta lite tid för att jag inte är så bra på att ta bort nagellack. Ja. Men det som är bra, alltså det som påminner mig om det här nagellacksborttagningen. Det luktar som myggmedel för hästar. Ni som har hästar, ni vet själv hur det luktar. Myggmedel till hästar. Och det luktar denna. Och ja, jag gillar myggmedel till hästar. Åh, det luktar myggmedel. Och det första är att jag tänker lägga den här mörka nagellacket på först. Ska ni få se hur jag kan göra. Och då så kommer det här torka först. Och ja. Det blir kul att få se hur den här blir eftersom att jag har bara testat på en. Och det är röd och vit. Och medan så tänkte jag ta medan så tänkte jag sätta på en låt. Ja. Den här låten lyssnar jag på hela tiden så ja. Thank you.
Ja, ni såg ju själv hur det blir. Och nu så tar jag det här navlaxportagningen eftersom att jag hamnar utanför. Eftersom att jag har inte så många navlar än. Men jag håller på att spara. Men det blir ändå så här. Det blir som en liten godisbit. Det är mörkt här och jag ska fortsätta med mörkt. Eftersom att jag ska också göra med mörka. Också, så det börjar jag med nu. Jag tyckte att det var faktiskt väldigt kul att testa den här. Eftersom jag har nästan aldrig testat den här förut. Och nu så såg jag så här YouTubes videos på att man kan använda nagellack med en svamp. Då tänkte jag, varför inte jag inte testa hur det blir. Det var faktiskt väldigt fint och roligt att testa någon nytt. Men det enda är med att det är inte så lätt att hålla på med en jättestor svampbit när man ska bara göra på ett litet ställe. Men det blir ju bra ändå eftersom att man kan ta mer av den andra färgen. Så ja. Det var det jag tänkte på faktiskt när jag testade först. Och nu så börjar jag med den här lilla ljusrosa biten eftersom att jag råkar täcka den. Alltså, det går inte så bra eftersom att man råkar täcka den andra biten som man inte vill. Och det var jag väldigt mycket för nu eftersom att det är nytt för mig. Men ja, man får ju testa sig fram hela tiden. Och ja, det är faktiskt kul att testa. Ja,
Det mörka, det var inte så mycket av. Det är som att det är ljusrosa. Täckte det mörka väldigt mycket. Som att jag håller på med en stor svart. Så jag ska testa med en tops och testa med. För att försöka att få dit det mörka. Och det gick mycket, mycket lättare. Man kan till och med sätta själv. Man kan till och med göra så här med tops. För att få dit till de svåra ställena. Så får man ju dit det här mönstret som lika som svansen har. Fast inte lite bra effekt på detta. Och ja. Men ja, det var faktiskt kul att testa det. Så det var något nytt för mig. Och ja. Ja. Och nu tänker jag ta mer av det vita eftersom att jag ska fortsätta med svampen. Alltså det vita använder jag med svampen. Det rosa, det gick inte så bra med svampen eftersom att det rosa, det torkar väldigt snabbt. Tycker jag. Eftersom att det är med sån här glansigt. Men det är ju bra ändå, för torkar ju snabbt. Och man vill ju att nagellacket ska torka snabbt. Och ja, och det gör det rosa. Så om man vill ha ett snabbt torkande nagellack så har jag det. Men det finns ju också lite grann överallt. Och så brukar jag ta så här. För att jag vill ha det här mönstret. Som svampen har. Och ja, det blir fint. Eftersom att jag tycker att det blir faktiskt fint när man har det. För med nagellacksborsten. Och så när man håller på så här som jag. Då kan man ju lätt blanda ihop med borstarna med en annan färg som man inte vill. Och det är det jag absolut inte vill göra. Och ja. Ja, det är typ som sminkborstar också. Man vill inte blanda ihop alla färger. Men jag har inte så många borstar eftersom jag inte får köpa till mina föräldrar. Och när jag får pengar, typ, kanske när jag fyller år så kanske jag får pengar av mina föräldrar. Då tänker jag köpa någon borste. Jag vill ha en puderborste. Och min pappa tycker att de kostar för mycket. Och jag har aldrig haft alltså, en puderborste. Eller rosborste. Alltså, jag har bara en ögonskuggsborste och 3 stycken foundationborstar. Och varför så har jag mest foundationborstar för? Alltså, ja. Men, ja. Så. Där. Vart. Min nagel. Ja, jag hostar väldigt mycket eftersom att jag är nästan förkyld. Och det vill inte jag, eftersom att jag har idrott imorgon. Sen så kan man fila så här lite grann så att den blir jämn och fin. Så. Ja, men alltså det var jättekul att testa något nytt. Och ja, jag tyckte att det var faktiskt fint. Och om du ser vad det här är, så är det en liten ask för det bara. Ja, men det är inte så. Det är en. Men. En nagel. En nagel. Och ögonbryn. Alltså
un pinsett fing. Och ja, den brukar jag använda till mina ögonbryn. Sist. Det var faktiskt lite kul att testa. Ja. Men. Ja, men nu ska jag inte babbla på så mycket eftersom att jag får låta det här torka. Och ja. Men. Jag säger hej då så länge. Men. Ja, det var fint. Okej, jag gjorde tummen och rakt. Men jag säger hej då så länge, så kanske jag kan göra en ny till video kanske imorgon. Ja, men hej då.